Hej igen, jag måste bara ta en snabbis, inte trodde jag skulle behöva göra en ny video samma dag. Men men, eh, nu var ju presskonferens och man räknade ut att det är ungefär 000, 62 000 som är knutna till de gängkriminella. Och du har 14 000 som är högt aktiva, 2 000 bossar ungefär. Sen har du 48 000 som är involverade i verksamheten runt omkring. Och det här är tidigare var man ute med 30 000, det var strömmar som var ute med 30 000 här i höstas, gängkriminella, att en om dagen. Men nu har man utrett det här och djupdykt i hur det verkligen ser ut och ser att bindningarna är större, näten är mycket, mycket större. Ja, och sen tar vi då att tidigänget har ju då varit ute med att man ska då försöka trygga bostadsområden och ta den här arbetslivskriminaliteten på allvar. Men det här räcker ju inte. Det här är ju gängkriminella som har kommit hit med alla strömmar som man har bjudit in gränslöst. Och de har ju byggt upp det här med klaner och allt annat. Men det som blir så provocerande du är Ann Ramberg som är, blev ny under 2023, blev ny styrelseordförande för Expo. Den mest förvridna eh, ja, tidskriften vi har. Men eh, vi vet ju då att också SVTs vd vill ju utnämna dem, eller utnämner dem till årets tidskrift, Hanna Stjerne. Så att vi vet ju hur de här kopplingarna är, vänster, vänster, extremvänster, och så leker man opolitisk inom media. Men Expo har ju verkligen nu eh, gjort bort sig ordentligt, för Anne Ramberg går ju ut och kritiserar det här och tror att det är kompisar och familjemedlemmar man räknat in. Nej, man har gjort en riktig undersökning och man har djupt grävt i det här. Men det här visar ju hur det här provocerande kriminaliteten och verkligheten är för Expo. Och andra Anberg har ju tidigare varit i blåsväder när det var tal om det här med att bedöma Ja, avgöra gängkriminalitet via klädstil och då var det ju Gucci-kepsar bland annat som var, är vanligt bland de här gängkriminella. Och då gick ju hon ut och twittrade om, ja, efter Gucci-kepsar, vad är nästa då? Är det judestjärnan? Alltså hon jämför då, det här vart ju, oj, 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 Judiska rådet vart ju tokiga. Självklart, alltså hon går då och jämför gängkriminella med de som skickades till Auschwitz. Alltså, så, så sjukt är det. Så man kan säga att Beckomberga stängde och Expo öppnade. Och jag hoppas Expo tittar på det här, för ni förtjänar verkligen bannor så det räcker. Och er tid kommer när ni inte har något att göra längre och blir arbetslösa. för att det, det, det vi lever i en tid nu när vansinnet slår i taket så mycket. Och ni visar ert tryne hela tiden när ni försöker förneka det här. Och naturligtvis jaga oss som outar det här. Men, men sanningen segrar alltid och i historieböckerna kommer ju inte Expo stå annat än som Judas kanske gjorde i Bibeln. De som verkligen är medskyldiga till brott och faktiskt handstiftar brott genom att hålla på och lägga locket på och försöka tysta debatten. Jag tycker det är bedrövligt. Men sist men inte minst, bara för att det händer så mycket, Säpo har ju ett gaslarm och fått utrymma, stänga av ett område på 500 meter runt Zäpo huset. Och man vet inte riktigt var det här gasen kommer ifrån. Man har, inte, man har satt sig i stabsläge. Kan det vara en attack? Är en olycka? Ingen aning just nu, men fortsättning följer. Men jag ville bara peka på det här att, att vi lever i en tid när agnar skiljs från vetet och Expo med i spetsen är en sensation när man då presenterar verkligheten för dem. Så att, ja, vi kommer väl kanske se att Expo inte överlever så länge. Det är som sossarna överlever inte heller speciellt länge. Nu tackar jag för mig <laughs> och önskar dig en fin, fin helg. Och tack snälla återigen i alla som stöttar och delar, för det här behöver ut. Hur tokigt det är just nu. Och eh, naturligtvis så räcker inte tid och gängets åtgärder, utan jag är stenhård på det. Man måste ta de här kriminaliteten som importerats, måste utvisas med hela familjen. för alla är knutna till den här kriminaliteten, de här klanerna. Och sen behöver man också riva upp medborgarskapet för de som kommit hit enbart för att begå brott. Och jag trycker fortfarande på hur sjukt det är just Fredrik Andersson, min vän, gamle vän från 80-talet som blev mördad på Delta gym. Hans mördare fick alltså svensk medborgarskap medan han var på flykt utomlands efter mordet. Då förstår ni varför jag tycker att man ska riva upp medborgarskap, för vi har tusentals som har fått medborgarskap på falska grunder och bara är här för att begå brott. Så det får slut på naivitet. Nu behöver vi ha tuffa tag och bemöta våldskapitalet med en magnitud som är betydligt högre än deras eget våldskapital. Och det är det enda sättet. Men vi får se hur länge det dröjer innan man tar den, de stegen, hur himla eländigt det måste bli innan man faktiskt fattar att vi måste göra på det här viset. Ja, har det gått nu så länge. Tack för att du har tittat. Sköt om dig nu. Trevlig helg!